Zainabo ser i sitt tårar, efter arga Sayonmas fråga om pappan. Sedan premiären 2010 har Så mycket bättre blivit ett av Sveriges mest omtyckta tv-program. Under dessa 14 år har vi fått uppleva en unik musikalisk resa där några av landets mest folkkära artister tolkar varandras låtar och delar med sig av personliga berättelser. Programmet har utvecklats till en verklig tittarfavorit, där musik och livsöden knyts samman på ett sätt som berör både deltagarna och publiken. Inspelningarna sker på Gotland, vilket har blivit en självklar plats för de intima möten och kreativa tolkningar som programmet bjuder på. I årets säsong möts en spännande blandning av artister från olika musikaliska genrer och generationer. Deltagarlistan inkluderar namn som Arja Saijonmaa, Dregen, P.O. Dyren, Kerstin Ljungström, Per Persson, Zainabo Zi, Andreas Lundstedt, Sofie Selmani, Louise Lennartsson, Simon Superti och Alba August. Under söndagens program Så gästade fick vi bland höra P.O. Dyren berätta mer om bandet Noise. Zainabo Zi bjöd också på en storslagen gospeltolkning som fick hela gänget att smälla av. Arjas känsliga fråga till Zainabo. Det bjöds på en hel del känslor i programmet. Zainabo Zis farbror skickade en fin videohälsning vilket rörde henne till tårar. Bland annat visades bilder på Zainabos pappa, som gick bort 2013. Efteråt att filmen visats så frågade Arja Saijonmaa om pappan fortfarande var vid liv. Nej, det är därför jag sitter och bölar. Pappa är död, svarar Zainabo Zi. Efter det så berättar Zainabo att hennes pappa dog i samband med att hon skulle släppa albumet Jonger. Vid samma tid var hon ute på en turné vilket var väldigt tufft för henne.